Nu är det dags att söka till årets kock. Tänk på det här när du skriver receptet. Det ska vara beräknat för 6 tallrikar. Det ska vara lätt att förstå med lagom längd. Det är kockar som läser det. Och att det ska låta gott. Du måste sälja in din rätt. Och börja i god tid med receptet så du har allt på plats när du väl ska skicka in. Lycka till!